David Gustafsson med någon form av dum. Finland är fulltaligt samtidigt som Höglander får den här möjligheten och så försöker han sig på ett sånt! Helt enormt lysande. Han har gjort det två gånger i SHL, senast mot Djurgården. Nu gör han det även svenska landslagsdräkten. Och vi hade ynnesten att på en gata i Ängelholm få se hur han rent tekniskt Nils Höglander när han viker upp pucken så att den ställer sig på högkant, lägger sig på klubbladet och sen vinklar den in den i första krysset.